Rödbenan är en medelstor vadare som verkligen ger skäl för sitt namn. I vuxendräkt har rödbenan nämligen, ja, röda ben. När den dessutom tar till vingarna har den tydligt vita vingbakkanter som är karaktäristiskt för arten. Den nära besläktade svartsnäppan kan visa tendens till detta, men aldrig så tydligt som hos rödbenan. Under häckningstid förgyller vanligen rödbenan strandängar i kustnära miljöer, våtmarksområden i inlandet och fjällmiljöer i norr. Rödbenan är också väldigt högljudd med sina långa sträckor av läten, och det är inte sällan man brukar kunna se den sitta på staketstolpar eller liknande. Tack vare ringmärkningen vet vi att de svenska rödbenorna ger sig av mot länderna i Västeuropa och Medelhavsområdet för övervintring. Här har vi en rödbena, en av de lite större vadarna vi har i Sverige. Som man ser så har det tydligt ja, lite mer orange-röda ben så här. Om man även sträcker ut vingen så har de en väldigt fin, typisk vit vingbakkant. Så det syns väldigt tydligt i flykten.